Ja, jag läste att Gyllenhammar nu var på krigsstigen. Jag tycker det är tråkigt faktiskt. För jag tycker att Gyllenhammar har varit en duktig kille genom åren. Fått oförtjänt mycket skit. Men jag förstår inte att han kastar lika mycket skit själv. Här går han ut och kritiserar som vanligt. Och det började en gång i tiden, på min tid. 92, där han stoppade mig från ett föredrag på Volvo lastvagnar. Det intressanta är att jag träffade honom för 4-5 månader sedan på Grand Hotel, han heter ju det. För 1000 kronor om dagen förmodar jag. Han lever ju i den världen som är rätt främmande för andra. Men ändå har han åsikter om den andra världen och det är det som jag tycker är så konstigt. Men till mig då när jag ställer frågan till varför stoppade du mig och kallade mig rasist en gång i tiden i Ny Demokrati? Det har jag aldrig gjort, jag slutade falla mig in, säger han. Och jag trodde faktiskt på honom. Han sitter och säger att jag är liberal. Och liberal betyder ju att man ska ta hänsyn till alla. Men liberalerna är ju de som minst gör detta. Och då är en intressant historia emellan här. Det fanns en kompis till mig som jag spelade fotboll med i många år. Som hade ett företag som heter Fermenta, Refat El Sayed. Han hade då gjort affärer med Gyllenhammar och plötsligt havererade ju alltihopa för att han åkte dit på en doktorshatt som han inte hade tagit på riktigt sätt. Jag tycker så här att en invandrare som vill någonstans, han måste ljuga lite ibland för att komma någonstans. Men det här var ju fruktansvärt för doktor Gyllenhammar. Så han skulle ju se till att knäcka honom, vilket han gjorde. Han tog hjälp av hela näringslivet och knäckte Refat. Han fick gå ifrån allt med stora skulder istället. Sen när man gjorde dokumentären och visade hur mycket företaget var värt, så de tog för honom 6,5 miljard var det värt egentligen. Som Gyllenhammar hade stått och sagt att det inte var värt någonting. Att han blev lurad och kanske trodde lite för mycket på Refat, det är en sak. Men göra som han gjorde mot honom och han var invandrare. Och det är extra intressant. Han förföljde alltså en invandrare till döddagar. Nu kommer han igen och attackerar tillsammans med flera näringslivstoppar som också äter på Grand Hotel för 1000 kronor om dagen lunch. Hade åsikter om den vanliga människan som röstade på SD. De är rasister, outbildade, allt möjligt och det är fruktansvärt. Allt det de står för. Och Gyllenhammar spär på det här genom rena lögner, kallar de fascister. Hur vet han någonting om detta överhuvudtaget? Han läser lite artiklar som har varit tidigare i partiet, vilket jag beklagar och även partiledaren beklagar. Jag säger att den historien finns i alla partier. Vi kan gå tillbaka till kommunismen som är den absolut värsta som har funnits. Mycket värre än fascisterna och nazisterna. Vi kan gå till Socialdemokraterna som slängde ut folk till säker död åt ryssarna och så vidare. Vi kan gå igenom varenda parti i så fall om vi ska gå tillbaka i tiden. Jag trodde vi skulle bedöma det som var idag. Och det gör vettiga personer, inte sådana som du som kallar dig liberal dessutom. Jag tycker det är ett hån emot det faktiskt. Det är ett hån emot liberalismen om det nu står för det man säger. Men det är väl som en kyrka, de säger en sak och gör något annat. Nej, det är väl samma hyckleri som det är med Saudiarabien som kan mörda folk på sin egen ambassad. Man blundar för det. Det är ekonomin det handlar om hela tiden. Man är skiträdd för att det ska komma in nya människor som kanske ändrar förutsättningarna. Och det konstiga är att man har varit emot, SD har ju varit emot EU. Ja, vi ser det ena felet efter det andra med EU. Vi ser engelsmännen, Brexit, vi ser abortlagstiftningen som man kritiserade SD för att man följde EUs regelverk. Vi ser åkeribranschen som är fullständigt katastrof. Som till och med utnyttjas av andra länder som inte ens är med i EU. Och kringgår de dumma regelverk som finns. Byggnationen i Sverige är katastrof. Det regelverket gör att vi har 30-40% högre kostnader än vi skulle behöva ha. Nej, Per Gyllenhammar, sluta med dina lögner. Det här var tre lögner du har stått för. Nu börjar jag snart hålla med dem som skickar iväg dig till England. För du blir verkligen sparkad dit. Och ändå sparkar du på andra. Men det är så lätt att sparka på någon som ligger. Men du är inte själv. Det finns fler. Det fanns en investerare i Klippan som
drog tillbaka sin investering för att de som bodde i Klippan röstade på SD 30%. De var alltså idioter. De skulle inte kunna samarbeta med. Vi har fler sådana här exempel. Vi har transportfacket. Och där är det intressant. Transportfacket förbjuder en person att vara med i SD. Samtidigt så vill SD ändra förutsättningarna i EU för att rädda transporten överhuvudtaget. Dubbelmoral som vanligt. De vet inte vad ena personen håller på med i andra änden. Nej, hyckleri, hyckleri. Och företräder bara ekonomiska intressen hela tiden. Man är skiträtt. Men det är konstigt. Liberalerna i Munkedal har fattat något helt annat beslut. Har gått ihop med SD. Liberalerna i Landskrona har regerat i fyra år. Inga problem överhuvudtaget. Och vi ser på andra orter börjar braka samman för de börjar inse att det här är inte något farligt. Det kan aldrig vara något farligt. De kan aldrig få majoritet överhuvudtaget. I så fall tror man inte på de andra partierna vad de står för och gör. Nu tänkte jag gå in på skandaler då. Det finns ju gott om det i Sverige. Det är många som säger till mig. Måste du hålla på med negativa saker? Ja, det är en tjej från Uppsala som har reagerat på det och hört av sig. Men tyvärr ser det så här ut. Jag menar, alla branscher är det problem. Vi ser nu, vi skulle skapa poliser. Ja, hundratals platser på polishögskolan står tomma. Det går inte bara att säga från ena dagen till andra. Man måste ge rätt förutsättningar. Och vem är den som betalar lönen och sköter alltihopa? Jo, det är staten. Nu var det en sjuksköterska idag som gav upp. Hon sa, jag står inte ut längre. Dålig lön och dåliga arbetsförhållanden. Och vem är arbetsgivare? Landstingen och politikerna. Ändå finns det partier som Vänsterpartiet som tycker att de ska driva ännu fler statliga angelägenheter. De klarar ju inte detta. Det är ju det som är så sorgligt. Att vi har inte det ansvaret så fort staten tar över något eller kommunerna. Än värre är ju att man struntar i saker och ting i kommuner, i vissa kommuner. Vad de har gjort det sista nu, det är att skicka över sådana problem som de har i kommunerna och betala att folk ska flytta till en annan kommun. Filipstad har råkat ut för detta exempelvis. Där har andra kommuner betalat för att de ska bli av med vissa som inte kan betala skatt. Och skickat över dem och gett dem pengar för att de ska bosätta sig i en annan kommun. Det här är ju naturligtvis katastrof. Är det ingen som förstår detta? Att det kommer gå åt skogen? Det finns ju ett antal bra journalister som granskar politikerna. Och den bästa som alltid är, det måste jag säga, Expressen. Hon är outstanding. Det är Lotta Gröning. Alla borde läsa vad hon skriver. En annan duktig är faktiskt Marcus Oskarsson, naturligtvis, på TV4. Han är helt outstanding. Han har ju till och med fått skäll och var till och med nära att bli avsatt. För att han var... De tyckte att han tog parti för SD när han bara berättade sanningen. Ingenting annat. Sanningen tål man inte i vissa läger. Så är det bara. En annan som är tuff, det är på SVT. De brukar inte ha så många bra. Men Anders Holmgren är fantastisk på Rapport. Han ställer inte en fråga när de inte svarar, utan han fortsätter tills han får ett svar. De flesta journalisterna, de har repat in ett antal frågor och sen så får man svar och sen fortsätter man till nästa utan att ha fått något svar. Det reagerar de aldrig på en så. Det fanns ju politiker som var expert på det och är fortfarande. De svarar aldrig på frågor. Mona Sahlin har väl aldrig svarat på en fråga hela sin karriär till exempel. Men hon är inte själv. Det är många som är likadana. Man går kring ärendet hela tiden och säger något helt annat. Skandaler? Ja, den värsta är väl Falun kommun som hade en chef som anställde sin son i 12 år. Han jobbade inte. Han hade slutat och han höjde sin lön hela tiden och förhandlade med sin pappa. Hur kan det vara möjligt? Och det visar bara kommun, landsting och staten klarar inte att driva någonting. 12 år var han anställd i kommun utan att jobba. Och ändå kunna ha löneförhandling kontinuerligt. Ja, men det är alltså det. Man tror ju inte det är sant.
Det är inte konstigt att det är kris i Sverige. Nej, nu måste det bli en ändring snart. Men värsta utav allt, typ, ingen ställs till svars. Ingen. Vem till exempel är ansvarig för att det är Akilov och den här IKEA-mördaren lyckas mörda 7 stycken trots att de hade utvisningsbeslut på sig? Vem ställs till svars? Är det någon överhuvudtaget? Nej. 7 mord är de personerna ansvariga för, alltså som inte har skött sig. Och nu kommer ett förslag till riksdagen som de inte ens vågar diskutera i TV. Det är att man ska helt enkelt ta bort i stort sett straff för allting som är så kallade småbrott. Och det är straffskalor på 1 år och så vidare. Det är inte klokt, man tror inte det är sant. Man ska helt enkelt efterskänka straffen till alla dessa gangster som terroriserar varenda stad idag i olika gäng. Det är ju precis tvärtom, sa han moderaten, invandrarmoderaten, som jag tycker är väldigt bra, han med skägget. Hanif Bali är moderaten, den skägge. Det är en kille som vågar säga sanningen. Det finns en tjej till, en tjej på Göteborgsposten som heter Alice, är rumänska. Hon har haft jätteproblem att hon har sagt sanningen. Man tål inte det i Sverige. De har försökt att få henne avskedad och gjort allting som går att göra för att straffa henne. Och det är likadant med moderaten. Han har också sagt det tufft. De slängde ur han ifrån partistyrelsen och jobbat emot honom länge. För han var för ärlig och för sanningsenlig. Det går inte att vara ärlig i politik. Politik bygger på att man ljuger så trovärdigt som möjligt. Och ingen är intresserad av avslöjare. För man är, precis som Trump säger, media är tyvärr med. De avslöjar inte de här grejerna. Det är likadant med FN-dokumentet som man ska skriva under den 10 december. Ingen tar upp detta. Jag la ju ut det, jag visste inte säkert vad det innehåller. Nu har jag fått bekräftat att man håller på med ett dokument där man i stort sett släpper gränserna fri. Det är inte klokt. Ingen tar upp det. Ingen vågar ta upp det. När ska vi göra detta? FN-dokumentet om integration den 10 december ska man skriva under avtal. Och Sverige har i stort sett beslutat att man ska göra detta. Det är inte klokt. Tala om det för folk. Det som man gjort innan valet. Då hade det blivit en helt annan förutsättning, det kan jag säga. Nej, göm undan och mygla. Som vanligt. Det är så man håller på.